Hej och välkommen tillbaka. Vi ska gå igenom procentenheter. Det är inte så svårt det här kapitlet, men det är lite förvirrande bara. Okay? Så det är jätteviktigt att vi ska särskilja procentenheter och procent. Okay. Vi tar ett exempel där. Din egen bok har eget exempel. Jag har mitt eget exempel här, så det är bra om du ska titta på din bok och läsa exemplet då. Här är det. Då fick jag till exempel jag som har bolån. Så fick jag, om jag har fått så här, vad heter det nu då? Brev som säger så här, ditt bolåneränta ska öka från 1,90% till 3,2%. I min hjärna, ja, det är inte så mycket. Säger hjärnan då. Det är några procent bara. Ja, faktiskt, det kan vara mycket, mycket än man tror. Så till exempel här nu då, om vi tittar på 3,2, subtraherar med 1,90. Skillnaden mellan 3,2 och 1,90 är 1,3. Den här är inte procent som är skillnaden. Den här heter procentenheter. Så om du har 2 procentenheter, tar du skillnaden mellan dem, då är det procentenheter. Jag repeterar, om du har 2 procenter, tar du skillnaden mellan dem, då har du räknat bara procentenheter. Så från 1,90% till 3,2%, den har ökat med 1,3 procentenheter. Vill man räkna hur många procent har den ökat, så räknar jag 1,3 skillnaden dividerar med det gamla 1,9. Så har vi 1,3 dividerar med 1,9. Så är det 68%, 0,684 eller ungefär 68,4%. Det är väldigt, väldigt stor ökning redan. Till exempel, vi tänker på en person som har köpt nytt hus. Som kostar. Vi säger att den personen jag bor i storstad köpte ett hus som kostade många miljoner och måste låna, ja, vi säger 3 miljoner. Och om vi säger att från, om vi multiplicerar den med 1,90, 0,019, så 300 000 eller 3 miljoner. 3 miljoner multiplicerar med 0,019. Så får vi 57 000 kronor per år. Om det är per månad så dividerar vi det med 12. Så får vi 4750 ränta då. Men om den har ökat till 0,032. Så det samma, 3 miljoner multiplicerar med 0,032. Så blir det 96 000. Det var jättemycket skillnad. Så om vi tittar skillnaden mellan dessa så får vi 000. Vad blir det? 16 minus 7, det är 9. Och sen 39 000 skillnaden redan. Om vi dividerar det med 57 000. Så 39 000 dividerar med
57,000. Så har vi 68,4% är det. Så det är ganska stor. Man tror att det är inte så stor mellan 1,90 och 3,2. Om vi pratar bara om procentenheter, men om vi pratar om procenten, då kommer det jättestor. Så många hushåll blir väldigt nervösa när bankerna säger att nu är det dags att höja bolåneränta. Därför att de vet att varenda 0,1 procentenheter kan påverka deras ekonomi. Okej. Och det var den exempel som jag har. Och jag skulle vilja att du ska gå till sidan 108 och gör 2090 till 2095. Det är inte så många heller. Så kan du prova och lösa dem. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då.